presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Sådär, Per Jonsson, Thomas Mittell, välkomna hit. Pierre, vi låter dig börja. Vad säger du om kvällens match? Jag tycker det är starkt av oss att komma ner till Karlstad och studsa tillbaka efter en ganska så medelbra insats upp i Leksand, om man får säga det positiva. Visst att vi skulle möta ett bra Färjestad, vilket vi gör idag. En högintensiv match. Tycker den är jämn. Det är special team som avgör. Tycker det är kul för PP. Gör det jävligt bra. Såg bra ut idag, tycker jag. Högt pucktempo. Vårat PK stänger ner. Jag tycker vi studsar tillbaka bra. Jag tycker vi gör en bra match, en bra bortamatch. Som jag sa, vi möter ett bra lag. Och jag tycker vi höjer oss väsentligt från sista matchen. Och kan spela i ett högt tempo och klarar av det bra. Så att allt är skönt att vinna Karlstad en lördag. Så är det. Frågor på? När ska vi vara en peta? Och spela inte en sekund? Petar och petar. Vi har ett bra lag, en konkurrenssituation. Så att så är det. Thomas, vad säger vi? Det var en högintensiv match, håller jag med om, i alla fall i en och en halv period. Sen tyckte jag att det gick ner kanske. Vi tappade intensitet, tycker jag, tappade kvalitet och kämpade så gott vi kunde. Räckte tyvärr inte hela vägen. Jag tyckte Skellefteå vann rättvist och vi behöver vara bättre om vi ska ha något med toppstriden att göra. Frågor? Första rapporten säger 68 veckor. Vad känner du? Vad jag känner? Ja, att vi behöver inga fler skador och inga långtidsskador på våra toppspelare. Men sånt är livet. Vi krigar på, vi kämpar så gott vi kan, tycker jag. Så att all cred till gubbarna, men räckte tyvärr inte till idag. Så vi får kämpa på. Sitter vi nöjda. Tack för ikväll.